3509 eller 4309. Jag hör vidare. Oscar är X år gammal. Fredrik är 2 år äldre än Oscar. Så X är Oscar. Här måste se. Fredrik är 2 år äldre. Tvärtom. 2 år äldre. Och det här är Fredrik. Deras pappa är 4 gånger så gammal som Fredrik. Så 4 gånger så gammal som Fredrik. Är pappa. Okay. Skriv och förenkla ett uttryck för deras sammanlagda ålder. Så har vi Oscar, adderad med Fredrik, adderad med pappa. Om vi multiplicerar in den så får vi 4x. Och sen adderar med 4 multiplicerar med 2. Och här har vi 2x. Och därmed 2, så har vi 2x och 4x, så har vi 6x. Och sen har vi här 8, här är 8. Och sen har vi 2 där. Här är det 10. Det här är A. B. De är 52 år tillsammans. Hur gammal är Oscar? Så har vi 6x. Här är B nu då. Och därmed 10 är lika med 52. Så tar vi båda led med 50, med 10. Så vi har bara 6x där på vänster led. Så är det 42. Så har vi 6. 6. X är lika med 7 år. Så Oscar är 7 år. Fredrik är 9 år. Och pappan är 9 gånger 4. 36. Och det blev så.